deer and until play. Where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day. Härmed idag, den 25 maj, Kristi himmelfärd, så inviger jag 100-årsjubileet av Ford Traktorer, Fordson. Nu måste jag säga att jag är enormt glad över att få se så mycket härliga människor som finns här framför mig och är på väg hit. Och ni som står där borta, vill ni dra lite närmare så vi får lite närkontakt med varandra? För att det är mycket som kommer att hända här idag. Den närmaste timmen, drygt det, så kommer det vara fullt upp. Och du ska få vara med om en riktigt lång tidsperiod. Därför att det här är en unik dag på många, många sätt. Först av allt, när jag nu hälsar er välkomna från olika håll, från vilket håll ni än har kommit, så är ni lika varmt välkomna. And the skies are not cloudy.